Då är klockan slagen. Jag vill hälsa er varmt välkomna hit till Kulturarv Falbygdens allra första livesändning. Idag tänkte vi bjuda er på historielunch. Det ska handla om vikingarna på Köttorget och Falbygdens vikingatid. Vi som sänder är Kulturarv Falbygden, det vill säga Ekehagens forntidsby och Falbygdens museum som verkar under samma paraply här i Falköpings kommun. Vårt föredrag tänker vi ska vara i ungefär 20 minuter. Under tiden kan du som är inloggad ställa frågor i chatten. Och efter föredraget försöker vi svara på så många av dem som möjligt. Du som är intresserad hänger bara kvar i sändningen då. Och detta är som sagt vår allra första livesändning. Vi sänder live här från Kulturkvadraten idag. Förutom frågor så får du gärna skicka andra reflektioner, kommentarer i chatten som hjälper oss att bli bättre. Och vi hoppas också att du har överseende med om vi gör eventuella nybörjarmisstag här idag. Det bjuder vi på. Men då är det hög tid hörni. Det är dags att dra igång. Och jag ger ordet till vår föredragshållare här idag, arkeolog Egil Josefsson. Ordet är ditt. Tack så jättemycket Elinor. När Köttorget i Falköping byggdes om 2016 så hittades skeletten efter 2 halshuggna män. Huvudena var placerade mellan deras knän. Först misstänkte man att det här är ju skelett från 1500-talet, från Nordiska sjuårskriget när kyrkan brändes och sådär. Men så kom dateringen. De kom ifrån första halvan av 1000-talet. Det är ett superspännande fynd. Vad har egentligen hänt här i Falköping? Köttorget är bara ett kvarter från det vi sänder nu, Kulturkvadraten. Fyndplatsen ligger ungefär 50 meter från nuvarande Sankt Olofskyrkan. Men nu är vi ju på vikingatiden. Vi får tänka oss något helt annat. Inga gatstenar, ingen stenkyrka, ingen asfalt. Nu sätter vi genast igång här, förflyttar oss till år 2016 och så lyssnar vi på Dan Karlsson på Park och gata i Falköping när han berättar om hur fyndet gjordes. Jag hade haft en dialog med arkeologerna då, om att jag skulle, om jag hittade orörda fynd då, som verkade orörda, så skulle jag kontakta dem. Och då efter jag grävt färdigt så upptäckte jag den här lilla svarta fläcken som låg i den här röda kalkstensjorden. Och gick dit och började krafsa fram och fick se det här fyndet då. Och med lite hobbyintresse så upptäckte jag det här lårbenet och höftkulan och hittade sedan skallen som låg mellan knäna. Så pass kunde jag ju bedöma. Jag förstod ju att det var något speciellt när allt låg så intakt. Det var ju rätt fantastiskt för att överhuvudtaget kunna hitta någonting sånt. Visste inte då hur gammalt det var. De kom dagen efter och då visade det sig att det var inte bara ett skelett som låg utan det var 2 stycken som hade blivit halshuggna och huvudet var placerat mellan knäna. Och det var ju rätt fantastiskt för att så mycket som vi gräver i Falköpings kommun och alla anläggningsarbetare så är det inte många som gör såna här fynd och hittar som vi fick reda på sen att de är så gamla. Jag tycker själv det är riktigt roligt och fått vara med och bidra till det här fortsatta historiebeskrivningen av Falköping och på något sätt tillföra någonting till kartan. Dan Karlsson, Park och gata Falköping. Fantastisk personal som upptäcker de här sakerna. Arkeologen som ryckte ut för att göra utgrävning heter Katarina Henriksson från Skara. Sen tog hon hjälp av Maria Vretemark också i Skara för att analysera benen. Och det är tack vare deras noggranna, väldigt bra jobb som vi kan berätta så mycket om de här vikingarna. Det här fyndet som gjordes. I en oval grop, ungefär 2 gånger 2 meter, hade de här männen lagts på rygg i nord-sydlig riktning. De var ungefär 185 cm långa,
och det är längre än de flesta män från den här tiden. Båda var 35 till 45 år gamla, riktigt vältränade med välutvecklade muskelfästen. De verkar inte ha slitit ont och de visar inga tecken på undernäring. Det är alltså inte vilka som helst, de här männen. De är långa, de är välnärda och starka. Förmodligen så tillhörde de det ledande skiktet. De kanske har varit krigare eller ledare, även om de blivit lite till åren när de hade dött. När de här männen dog så hade huvudet skilts från kroppen med ett enda hugg av ett vasst föremål. Sannolikt då en stor yxa kanske. Men vet ni vad, mina vänner? Nu ska vi flytta oss ut till Köttorget och se hur det ser ut där ute nu. På plats finns museipedagogerna Ida Feltzin och Cecilia Jensen. Hallå där ute, hur ser det ut? Tack så mycket! Ja, vi står här mitt på Köttorget i Falköping. Snön faller lite lätt. Det är lunchpromenerande personer här omkring. Ja, snö lite lätt och härligt. Ja. Men annat var det för 2016 då det pågick en stor ombyggnad här. Och hela torget var en enda stor byggarbetsplats. Ja. Men det här ombygget gjorde ju också att vi faktiskt hittade och fick fram ett av Falköpings viktigaste fynd från vikingatid. Man grävde fram 2 stycken skelett strax här borta. Och det visade sig vara 2 män och de hade blivit avrättade, halshuggna. Och de hittade som sagt alldeles bredvid där vi står. Så kanske var det just under våra fötter som deras avrättning skedde. De blev nedtvingade på knä och nerböjda med sina huvuden och blev halshuggna med en yxa. Kanske en sån här. Den här yxan stämmer bra i tid med den tiden som avrättningen gjordes. Och den här yxan har vi i museets samling. En järnyxa. Precis. Men vad såg de här männen för 1000 år sedan? Vad var deras sista syner här omkring då? Bakom oss så har vi Sankt Olofskyrkan. Den fanns ju inte då på vikingatiden. Men troligtvis så stod där istället en liten träkyrka. En föregångare till den här maffiga stenkyrkan. Och runt Sankt Olofs kyrka så har man ju också grävt fram ungefär 30 stycken gravar från 900-talet. Framförallt ut mot Storgatan till. De här gravarna är också tydligt kristna begravningar, för de här individerna de ligger på rygg, rakt utsträckta, och de har inte fått några gravgåvor med sig. Nej, för vi hade en stor kyrkogård här. Faktiskt en ovanligt stor för att vara på vikingatiden. Om ni ser kyrkomuren precis bakom oss här så började den ungefär där kyrkomuren är idag. Men åt de andra hållen så sträckte den sig ungefär 30-40 meter utanför dagens mur. Alltså ända upp mot Storgatan. Vi skulle kunna jämföra Falköping här nu med Varnhem, som många av er känner till. I Varnhem har man hittat 3000 gravar från vikingatiden. Där har man också hittat spåren av en tidig liten kyrka. Men inte nog med det, man har ju faktiskt också hittat en stormannagård som ligger strax in till kyrkan där. Ni har säkert hört talas om Kata. Och Kata tror vi var en av de som styrde och ställde på den här gården. Och hon var säkert också en av de som var med och anlade den första tidiga kyrkan där. Här i Falköping, vi har ju inte hittat den här stormannagården än. Men vi tror att en liknande mäktig familj har haft sin gård ungefär där den gamla prästgården ligger.
så kan man tänka sig att vikingatidens Falköpings stormannasläkt har haft sina ägor. Och kanske var det de som såg till att de här 2 männen blev avrättade. Ja, de här 2 männen då, de avrättades här ungefär där vi står, kan vi tänka. Strax intill här så grävdes de ner, de här halshuggna männen då, med huvudet mellan knäna. De fick ligga i ovigd jord. Eller hur? Ja, ingen kristen begravning för dem inte. Men nu börjar det bli dags att lämna tillbaka till er inne på Kulturkvadraten. Det gör vi. Vi tackar för oss. Tack för oss. Hej! Tack så jättemycket för den lägesrapporten, Ida och Cecilia. Jag tycker det är så kallt ut där ute på Köttorget, snöigt och uselt. Det är ju lätt att tänka sig vikingatiden som en tid med folk som springer omkring med hjälmar med horn och man har stora hammar och viftar med eller svärd och annat otäckt. Men som ni hörde nu då av Ida och Cecilia så är det allt annat än sant här i Västergötland. Det här var utan tvekan ett kristet område. Det mest kända vikingatida fyndet från Västergötland på senare tid, det är ju den tidiga kyrkan i Varnhem. På den kyrkogården som hörde till en väldigt, väldigt tidig stenkyrka så har ungefär 300 gravar grävts ut. Och kanske har så många som 3000 personer blivit gravlagda på kyrkogården. På den här bilden så ser vi Kata, som var en väldigt mäktig kvinna i Varnhem. Hon var begravd precis norr om kyrkans vägg. Lägg märke till den här kistan som hon ligger i. Den är murad av stående kalkstenshällar. Och huvudet det är placerat som i en nisch. Och så ser de absolut mest förnäma gravarna ut för den här tiden. Nästan lika tidiga gravar som de ifrån Varnhem har dessutom hittats på många andra platser. I Skövde, i Husaby och här i Falköping och nu senast Vreta i Östergötland så har också väldigt stora kyrkogårdar grävts fram eller i alla fall förmodats hittas. På den här bilden så ser vi en teckning, fin eller hur? En gjord på 1970-talet av kyrkvaktmästaren i Floby väster om Falköping här. Han grävde en grav och så hittade han det här i marken och ritade av det. I alla fall i min värld så är det här en sån här grav med nisch för huvudet. Alltså en tidig kristen begravning. När Sankt Olofskyrkan i Falköping renoverades på 1950-talet så gjordes utgrävningar under kyrkan. Och där hittades rester av äldre kyrkor, alltså före den nuvarande kyrkan. Och där finns bland annat en stenkyrka och en spännande och kittlande tanke här är att precis norr om den kyrkan så hittades en sån här grav med en huvudnisch. Och då kan man ju tänka sig, här kanske Falköpings egen Kata en gång har varit begravd. När den här graven hittades på 50-talet då var den tom. Kroppen har säkert blivit flyttad vid någon renovering eller utbyggnad någon gång. Men kvinnorna var ju begravda på norra sidan. Det här är en bild av Göteve kyrka. Många pratar ju om att det finns inga monument här i Västergötland från vikingatiden. Det kanske inte ens finns vikingatid i Västergötland. Men det är ju för att man söker kanske efter fel saker. De här stora gravhögarna som man ofta pratar om, de finns inte alls här. Men nu tänker vi oss att strax efter vikingatiden så byggs hundratals av de här små stenkyrkorna runt omkring i området. Och vi kan tänka oss att de är byggda på platser där det tidigare har funnits träkyrkor och annat. Det är alltså platser med en tradition. Nu leker vi med en tanke här. I Göteve kyrka, som vi ser på bilden, där finns det faktiskt takbjälkar som är daterade till 1090-talet. 1090-talet, det är rätt länge sedan. Och tänk då att den som högg ner det trädet, den var ju barn. Och skulle som barn ha kunnat se den här avrättningen av de 2 männen i Falköping
på det vi kallar Köttorget nu. Jag tycker det är häftigt. Vi ser inte alla fornlämningarna för att de fortfarande används. De här kyrkorna står ju i landskapet och används fortfarande. Men när de här männen dog så var ju området kristet. I Falköping fanns en stor kyrkogård, bara 20 meter ifrån gropen där de här männen grävdes ner. Och de har medvetet begravts utanför kyrkogården. Och dessutom på fel håll. Kristna ska ju begravas i öst-västlig riktning. Ni vet, man ska kunna resa sig upp på domens dag och så ser man den uppgående solen. Om de här männen var kristna så är det ju en dubbel skändning. Det är ju ganska skändande att bli halshuggen i det här livet. Men man är ju också evigt skändad. För man kommer inte till evigheten och paradiset. För man ligger på fel håll och huvudet är på fel ställe. Det är alltså ett dubbelt straff. Men vi vill ju veta mer om de här männen. Det var lätt att tänka sig att de kunde vara lokala stormän som hade blivit misshagliga. Eller var kom de egentligen ifrån? Kanske är det de sista hedningarna. Det var en annan tanke. De sista, och då är det ju inget skändligt att de har blivit begravda på fel håll, utan fullt naturligt. Men tack vare Falbygdens hembygds- och fornminnesförening så kunde vi ta en strontiumanalys på de här benen. Det vill säga vi tog ett tandprov från var och en av männen och så skickas det på analys i Tyskland. En strontiumanalys är lite enkelt förklarat så att det är som ett avtryck av den berggrund där man har växt upp. Så det ger en hint om ungefär hur landskapet ser ut där en människa har växt upp. Vi skickade proverna och när svaret kom, då blev vi rätt så förvånade. För de här, vi kallar dem vikingahunkarna då, de kom ju inte alls ifrån trakten. De kom inte ens ifrån någon angränsande trakt. Bäst av alla områden verkar södra England passa. Förmodligen så kom båda männen ifrån det här området. Och då kan man ställa sig frågan, är det konstigt med något engelskt på Falbygden under vikingatiden? Nej, faktiskt är det inte något konstigt alls. Det finns gott om engelska fynd här. Ni ser på bilden till exempel en stor skatt från Varnhem med silvermynt. De är daterade, kommer ungefär från den här tiden som de halshuggna männen också gjorde. Kyrkan i Varnhem är i sig ganska engelsk. Men vi kan tänka oss att de här hövdingarna och stormännen i Västergötland, de har varit vitt beresta. De har rest långt. På bilden intill ser ni en man, det är Knut den store. Förmodligen har de varit med honom i England när han erövrade hela det området och blev kung. Alltså danskarna blev kungar i England. Så det är inte ovanligt med engelska saker i vårt område. Men det är i alla fall väldigt ovanligt med halshuggna engelsmän. Både nu och då kan man säga. Men vad gjorde de här då egentligen? Vi kan såklart bara spekulera. Var de här männen brottslingar? Hade de gjort någonting som var skändligt? Vi får tänka oss att det här är ju en extrem hederskultur. Den vikingatida nordiska kulturen. Eller var de krigare som har lett ett anfall mot bygden här? Har de blivit fångade och sen avrättade? En spännande teori som vi tycker i alla fall, det är att de skulle kunna ha varit gisslan av något slag. Alltså en garant för att någon ska hålla sitt ord. Vi kan tänka oss västgötska stormän eller hövdingar, kungar, vad de nu har kallat sig, har åkt med Knut den store till England eller någon annan dansk kung. Och där har de fått en överenskommelse med någon engelsk storman eller kung om att den här engelsmannen, han lovar någonting. Du ska få massor av silver nästa år eller massor av något annat. Jag vet inte. Sen för att engelsmannen säkert ska vara med och hålla sitt löfte så får 2 av hans mest förnäma inflytelserika män, jarlar kanske de kallas, eller stora krigare eller någonting, de får följa med nordborna över havet. Och sen lever de gott på den här storgården, kanske någonstans i Falköping, ända till nästa år. Och vad händer då? Jo, den här stormannen i England håller inte sitt ord. Nordborna kommer hem och då, vad händer då? Ja, ni vet.
Vi vet ju såklart inte säkert varför de här männen dödades. Och vi vet ju inte varför de skulle skändas ända in i döden. Men det är ganska klart att vem som helst inte kunde beordra en sån här avrättning. Det kanske var den här kvinnan som ligger gravlagd intill Sankt Olofskyrkan precis norr om den här tidiga kyrkan där. Kanske bodde den kvinnan i så fall i det som sen har blivit en prästgård, det vill säga en storgård som har legat där prästgården i Falköping nu ligger. Kanske. Det är ett ord som dyker upp hela tiden här. Vi kan bara spekulera i vad som egentligen har hänt. Vi får väl se, Elinor, när det blir dags att gräva ut något ytterligare område här i Falköping, när vi kan lägga en pusselbit till egentligen. Men det är ju så spännande det här, otroligt spännande. Spännande, verkligen. Stort tack Egil för detta spännande föredrag. Det är en dramatisk historia och man vill veta mer, tycker i alla fall vi här på Kulturarv Falbygden. Jag ska passa på nu innan vi går in på lite eftersnack att tacka er som har tittat och medverkat och önskar också tillbaka till våra fortsatta livesändningar. Vi kommer ha en till redan den 17 december men på kvällstid klockan 19. Då rör vi oss framåt i historien. Det är till 1520. Vi ska förflytta oss till Åsundens is där riksföreståndaren Sten Sture den yngre drabbas samman med danskarna. Elisabeth Frick kommer berätta och föredra då. Välkommen med på det. Ni anmäler er på samma sätt via Falbygdens museums hemsida.